Hörrni, välkomna till Bitimoels första mukbang någonsin. Och idag har vi Sara Sjöström här, välkommen. Tack snälla, det är superkul och en stor ära för att vara den första. Ja, eller hur, det känns lite spännande. Jag vet ju typ inte egentligen vad en mukbang är. Eller jag har fått reda på det nu. Jag fick reda på det nyss. Men grejen är att vi ska sitta här, snacka lite. Vi har fått in lite frågor som folk har ställt till dig. Så tänkte att vi ska prata om det medan vi äter all den här goda maten. Det låter som bästa jobbet man kan ha. Ja, faktiskt. Det känns ganska lyxigt liksom. Det ska vi börja med att typ hugga in det. Och sen så kommer vi liksom lite till frågorna. Så ja, jag vet inte var jag ska börja någonstans. Kanske börja med lite sådana här edamamebönor. Det tycker jag är gott. Jag börjar med pizzan. Ja. Det här är från Fiore di Latte, heter det så, stället? Men det är en sån vegetarisk pizza i alla fall. Vegetarisk är det man ska äta. Jag är ju lite av en hobbyvegetarian. Eller jag skyltar ofta med att jag är vegetarian. Och sen så råkar jag äta kött ibland. Ja, men det är okej. Ja, bara man äter mindre kött. Så är det ju allt vegetariskt här. Så det är... Men du är ju vegetarian. Ja, alltså precis. Riktigt. Jag äter bara vegetariskt. Men däremot om det är någon som gör en soppa. Det råkar vara någon typ av köttbuljong. Alltså det är klart man inte vill vara jobbig liksom. Nej. Men när började du med... Alltså du ställde ju om din kost. Alltså... Mer eller mindre. Jag började i oktober 2019. Mm. Började äta vegetariskt. Nej, jag kände bara att jag ville testa på det. Man måste ju testa allt, tänker jag. Men, och jag vet att det har hjälpt många idrottare förut. Men de blir bättre med återhämtningen. Och ja, många har bara sagt att det var bra. Så jag tänkte, det är lika bra att testa och se hur det känns. Jag kände ju redan efter en månad att min kropp kändes mycket bättre. Jag började svara mer på träningen. Visst, det kan vara att jag började... Alltså träningen började ge svar också så där, men jag bara... Och sen har jag egentligen aldrig någonsin gillat att laga mat med kött eller kyckling eller fisk eller någonting. Så det är inget så här du saknar bara så okej, jag vet att det här är bra för min träning, men shit, alltså det var länge sedan jag bara åt ett riktigt gott revbensspjäll eller något sånt där. Nej, alltså egentligen min favoriträtt har alltid varit pizza och pasta, och det funkar ju jättebra att äta det vegetariskt. Mm. Jag äter ju ost fortfarande. Man måste inte ha kött i en god pastarätt liksom. Mm. Pizza är ju hur gott som helst med grönsaker och ost tycker jag. Den här var faktiskt väldigt god. Var zucchini på, aubergine, champinjoner. Tror jag det var något med oss, va? Fungi. Men du tränar ju mycket också, brukar du, då har du mycket kolhydrater och sådär. Ja, man tränar ju en del, va? Det gör man ju. Gör ju det? Ja, mycket springer du varje vecka? Jag vet faktiskt inte, men kanske 4-5 gånger i alla fall. Så lite blandat, såhär intervaller och lite längre pass och sådär. Men det är inte alls på din nivå liksom. Nej, men löpning är ju lite högre belastning också. När jag sprungit 4-5 gånger på en vecka, då hade jag ju gått sönder i 3 bitar. Men jag vet inte, jag kan inte säga att jag har märkt någon skillnad med vegetariska kost och så. Nej. En fråga, alltså jag har ju lyckats hyfsat, men ibland så trillar jag dit och äter kött ändå. Typ om det är någon jättegod tryffelsalam eller sådär som någon kompis har hemma. Så bara råkar jag ta någon så bara, fan det där skulle jag inte gjort. Har du någon tips? Nej, alltså det är väl bara äta så när det är bara när man inte gör det varje kväll. Mm. Det är klart man ska unna sig lite tryffelsalam om man vill ha det. Ja, det är bra att höra. Mina kollegor är ofta ganska kritiska mot mig. Mm. De säger liksom att så här, men du kan inte kalla dig vegetarian om du äter tryffelsalam och heller. Och så här. Men nej, det är skönt att jag har ditt stöd. Man behöver inte vara det ena eller andra heller, utan man kan äta en vegansk rätt till lunch utan att vara vegan eller vad man säger. Du kan äta vegetariskt eller bara kött nästa dag. Mm. Men det låter skönt, det känns jag som att du har en inställning till det. Det är ju magiskt. Men jag har ju valt att äta alltså nästan, men jag skulle säga 99,9% vegetariskt. En kul grej, vi fick ju all den här maten av våra kompisar från Volt. Det är ju supersmidigt att de levererar, speciellt när man ska köra mukbang eller har en fest där man känner att man behöver supermånga olika rätter. Så fick vi det snabbt och smidigt. Så tack. Perfekt. Volt. Tack. Bra. Skål för det. Ja, verkligen. Wow. Vad känner du att du vill gå in på? Spring rolls. Du har en sån här där. Ja. Jag kanske kör den också. Sen blir det sushi. Ja. Vad tycker du om pizzan? Den här var jättegod. Oj. Jag tar en sån här sojasås. Vad har vi i den här? Det var tofu i den här också. Ja, precis. Mynta, tofu, gurka, lite groddar och så. Oj. Riktigt stor. Ser man stor ni.
Mm. Oj, du var mycket bättre på att äta. Ja, riktigt gott. Sojasås överallt här. Men det var jättegott. Det är svårt att prata och äta samtidigt. Jag vill kämpa på. De var typ ganska bra på det i de mukbang som jag tittade jag på. Jag tror att vi var lite mer glupska kanske. Vi var... Men så att du väntade på mat och sen bara, yes, nu kom den. Det är så svårt att hålla på. Ja, men mat är det bästa jag vet. Jag älskar mat. Alltså, vill man bli min kompis, då är bara bjuda mig på mat. Alltså, det är en... Det är också krävs. Eller en vitaminol. Vitaminol eller mat. Vägen till ditt hjärta. Precis. Känns som en knäckkorv. Men om man tänker så här, mat och träning och så. En vardag dag i ditt liv. Men tänk från frukost och så här. Vad är det som du känner är viktigt att få i dig och vad brukar du välja att äta för att få i dig det? Så på morgonen när jag vaknar så äter jag 70 gram kolhydrater, 20 gram till 25 gram protein. Det kan vara till exempel 1,5 deciliter havregryn, en macka, 2 ägg eller något sånt. En kaffe. Alltså så här, man vaknar om man är och lite så dehydrated. Det kan vara bra att hälla i sig lite extra vätska på morgonen också. Då är ju en vitamin well. Perfekt. Eller hur? Det här är en sponsrad mukbang för er som inte noterat det. Och sen så tränar du ofta på morgonen. Och sen börjar jag simma. Och simmar jag typ 5-6 kilometer. Lite olika intensitet beroende på vad det är för träningsperiod. Och sen är det styrketräning 1,5 timme efter det. Då brukar jag försöka få i mig någon energi däremellan såklart. Och sen lunch efter styrketräning och sen mellanmål innan jag hoppar i vattnet igen på eftermiddagen vid 3-tiden. Men typ så här, ett mellanmål för mig skulle typ kunna vara typ ett äpple. Vad är ett mellanmål för dig? Typ samma som frukost nästan. Okej. Så du smäller 2 ägg till mellis liksom? Ja, 1 eller 2 ägg. Är det någon gång du känner typ såhär, jag måste äta så mycket hela tiden? Ja, men jag kan känna så ofta när jag är på tävlingar. Jag vet inte varför, men jag har inte så mycket aptit när jag är på mästerskap. Jag vill inte äta. Ja, men jag tror att det är mitt sätt att vara nervös på. Att jag inte är hungrig liksom. Nu tar jag den här. Vissa är ju nervösa så att de nästan skakar och de... Men jag är bara så här, jag vill inte äta. Men det är bara att tvinga i sig mat så. Men är det någonting, så här, brukar du typ ändra, om du känner så här, bara fan, jag nu är jag verkligen inte sugen på mat liksom. Är det någonting du alltid känner att du kan äta? Någon så här måltid, så bara okej, men det är jag i alla fall sugen på. Godis, efterrätt, glass. Alltså det. Alltså, om det är så att jag inte har någon aptit men vet att jag måste äta, då är det bättre än ingenting. Det här var en vietnamesisk baguette. Bann. Som du också. Ta den här. Med tofu i, kol. Såsar. Det blir så vackert när man äter. Det här kommer att se riktigt snyggt ut. Graciöst. Jaha. Den börjar också. Den var ganska stor. Men den var god. Just det, ska vi ta lite frågor från våra följare? Ja. Vi var fick så här jättemånga... Ibland så, man är osäker på hur många frågor vi ska få in, men vi fick ju såhär supermånga frågor. Nu kanske vi inte ska tappa aptiten, men vad är det äckligaste du har ätit under hela ditt liv? Oj. På en restaurang? Så här, ja, men det äckligaste jag har ätit i hela mitt liv, det var ett ruttet ägg. Jag visste inte att det var dåligt. Men hur? Okej. Men det var väl bruna eller så? Nej, jag kunde inte äta ägg på ungefär 4 år efter det. Åh, hjälp. Det är nog många ägg du har tappat under den här perioden. Ja. Alltså ett bra tips är det hemma banh mi och refresh. Oh shit. Det är bra. Börjar bli mätt. Det var bra. Nej du. Nej. Ta inte med det. Okej, några andra frågor då. Hur mycket och ofta tränar du? Alltså hur många pass i veckan ungefär? I snitt 9 simpass i veckan. 9-10. Okay. Och så när det är 3-5 pass på gymmet varje vecka, då är 3 av dem styrketräning och 2 av dem är mer så här core pilates träning. Så det blir ju 25 timmar till 30 timmar träning varje vecka. Alltså ju närmare mästerskapet kommer desto kortare blir passen. Men alltså mer blir, intensiva då också? Eller? Det blir lite mer tävlingsspecifikt ju närmare jag kommer tävlingarna. Så mer att man gör kanske
ett lopp som man gör på tävling, på träningen. Man simmar 100 meter fjäril max. Och det gör man inte så mycket under den här tiden på säsongen. Då är det mer att man gnetar liksom 10 gånger 200 meter med paddlar bara. Vad är paddlar? Det är så här, ja. Alltså grod, fattar du? Nej, men paddlar som du har på händerna så. Gör, får lite mer power i din armtag. Alltså att det blir lättare att simma? Ja, fast det är tungt. Det är lite mer som styrketräning i vattnet. Okay. Och sen ibland så blir fenor, ibland med snorkel, ibland bara med platta, man bara sparkar med benen. Ja, snorkel för att du ska kunna ligga i den ställningen. Eller liksom. Ja, precis. Ja. För mig är det lättare att jobba på tekniken när jag har snorkel, för då behöver jag inte. Då kan man bara andas som vanligt. Ja, jag fattar. Ja, men det blir ju typ 4-5 mil i veckan varje. Det är nog mycket spontant. Mm. Om man tänker att när jag tog simborgmärket, då är det 200 meter. Ja. Det är som en pers för mig. Ja, man blir ju bra på det man tränar på. Ja, det känns som att du är bra på sin spontant. Jag är glad lite sån här. Ja, men vad heter det? Alltså jag fattar att så här, ibland är det sjukt mycket. Mm. Och alla tappar ju motivation hur mycket man än älskar det man håller på med. Och så där. Gud ja. I vilka lägen är det som att du kan tappa den, och vad gör du för att få tillbaka den? Ibland får man inte liksom lita för mycket på om man har lust att träna eller inte. Utan man får bara gå in i sina dedication mode. Liksom. Det är bara gå in och göra. Man får bara träna hårt tills det blir en rutin. Liksom. Men tills det går av sig själv lite grann. Men det är svårt att förklara hur man... Det måste bara komma lite grann inifrån också. Men hur ofta kommer du in i den typen av perioder? Nej, men man kommer jätteofta in i en period när man är lite mindre motiverad. Det är ju helt normalt. Men jag har ju lärt mig att det är bara ner huvudet och liksom köra på ändå. Så vad skulle du ge? För att det är ju ofta lite yngre som ställer så här frågor till oss och vill veta mer hur du tänker. Ja. De känner så här att jag tappar motivation. Vad hade du gett dem för råd? Liksom? Men sätt upp ett mål. Inte för tuff mål. Sätt upp ett mål som du känner att du kan klara av. Det är ett mål som du kan klara på träningen nästa dag. Alltså bara lite delmål på vägen och sen ha en dröm också. Hade du det när du var ung redan? Liksom? Ja, men jag hade en dröm ganska tidigt om att jag ville bli en av världens bästa simmare. Sen att jag inte riktigt, vi visste inte vad det innebär. När jag var 12 och sa att jag ville bli bäst i världen. Man visste inte att det skulle gå så himla fort för mig och vinna VM. Jag vann ju redan när jag var 15, vilket är extremt unikt. Ja, men jag kommer ihåg att jag satt upp ett mål att jag vill vara första kvinna under 50 sekunder på 100 frisim. Jag har inte nått det, kanske inte nå det, men jag har i alla fall satt upp en dröm att jag kanske kan någon gång vara där och i alla fall vara med och fighta sånt där. Nu har jag kommit till 50 och en halv sekund på 100 meter frisim, så det är ganska långt bort fortfarande, men sen har jag ju pressat massa andra gränser istället. Det var kanske inte den grenen som jag hade räknat med, men... Men det är ändå coolt att du hade mål, alltså i så ung ålder, tänker jag, att vara så målmedveten. Ja, men så det var så här, man får skilja mellan mål och drömmar lite grann också. Ja. Jag vågade drömma om så här grejer som, ja, det är typ omöjligt att klara av det liksom. Men sen kan man sätta upp mål som är lite mer rimliga. Jag bara funderar på vad jag själv hade för mål när jag var 15, man har fått sommarjobb. Jag fick ju på posten. Men alla är så brevbär. Olika. Ja, men jag klarade ju mitt mål också. Liksom. Ja, men hur? Ja, mål. Kanske inte var en så här dröm, men Nej. Jag fick det i alla fall. Jag jobbade där några månader. Jag testade också de här nu. Du vill supergod att ta den där också. Eller var det två olika? Det var det nog. Det här var alltså pommes frites, om ni har sett det förut. Ja. Av potatis. Potatis? Friterad potatis? Jag tror att du är det. Vill du ha en hamburgare till också? Eller alltså, det här är ju inte en hamburgare. Ej falafel, no way halloumi. Vilken vill du ha? Jag tar lite sallad, tror jag. Så jag har lugnare på det. Man ser att det inte är kött, eller hur? Det är halloumi. Ja, det här tycker jag är lite kul. Mm. För att här kan idrottare vara så sjukt speciella och konstiga. Mm. Har du några speciella rutiner innan tävlingar som du liksom inte kan rucka på? Ja, man har väl massa... Nej, inte. Jag har säkert massa konstiga grejer som jag hittar på. Innan jag står på startpallen har jag alltid hållit på mina glasögon mycket och badmössan och så. Man vill ju att allting ska funka när man väl... Vissa går ju alltid ut av vatten och slänger upp benen. Ja, men jag brukar alltid försöka blöta ner mig själv. Varför gör man det? Men ibland gör jag inte det. Ibland bara tänker inte på det, känner inte för det. Mm. Men det är inte så att det är inte en katastrof ifall jag... Men det är någonting som jag jobbar mycket med, att försöka förstå att även om mina rutiner inte följs till 100% så kan det fortfarande gå jättebra. Alltså jag menar inför loppet, att
processen. För ibland så kanske bussen blir sent till badet. Du kommer till badet 45 minuter innan istället för en och en halv timme innan. Mm. För då är jag expert på att inte få panik och sånt över det. Utan jag bara, då bara gör jag om lite. Du kanske värmer upp lite kortare. Kanske på med dräkten lite snabbare än vanligt. Och skippa vissa av de här momenten. Så man får ju bara lära sig att anpassa sig. Liksom. Men jag gissar att Sara 15 hon kanske inte var lika så här chillad när det gäller sådana där. Nej, absolut inte. Nej, men det är ju sånt som man har lärt sig på vägen. Och jag har ju lärt mig att det går bra ibland när det går dåligt ibland. Jag tror på förberedelserna månaderna och veckorna innan. Att det har mer betydelse än vad det du gör 2 timmar innan ditt lopp egentligen. Alltså jag tänker att det är mer mentalt innan. Så om du får panik över att någonting går fel på vägen där, då sista 2 timmar innan bussen blir sen här flera gånger, att man råkar ta sönder en dräkt liksom. Då, jag har tagit sönder flera dräkter innan lopp. Och det är egentligen bara, ja, det var det, att ta på en ny. Alltså de är så himla tajta de där dräkterna. Men hur tajt innan lopp hinner man byta då? Men jag brukar ta på mig dräkten ungefär en halvtimme innan eller sådär. Men det tar ju för mig nu liksom kanske 5 minuter att ta på den. Och det händer ju aldrig att den går sönder när man är i, eller när jag är liksom i callroom innan loppet. Utan det brukar ofta gå sönder i så fall när jag tar på mig den. Så då hinner man ju ta på sig en ny liksom. Varför har ni på er de här överdragskläderna? Alltså så tätt in på er? Men det är ju för att det blir kall. Ja, det är bara så. Men jag tänker det ser så varmt ut. Ja. Ändå. Det är ofta ganska kallt på arenorna. Men har du någon sån här låt du lyssnar på innan? Jag började lyssna mycket på Elton John. Jaha, har du sett hans dokumentär? Eller ja, sett, film? Ja, Rocketman. Precis, ja. Mm. Så mycket Rocketman, I'm Still Standing. Lite sån här låter. Jag blir bara glad att lyssna på det. Den var förrätt bra, den filmen. Ja, så bra. Jag älskar den. Annars lite musik från den tiden. Jag kommer ihåg under VM i Guangzhou 2019. Då lyssnade jag väldigt mycket på så här gammal musik. Allt från ABBA till Elton John och lite så. Det är nej. Man har ju bilden av alla liksom på sådär, tung house eller sådär. Ja, men ibland så gör jag det också. Okej, vi vet att du gillar simning. Men om det var så att du inte var simmare, vad hade du gjort då? Det är omöjligt att säga. Kanske någon annan idrott eller... Men vilken skulle det vara i så fall? Alltså om jag inte hade börjat med simning överhuvudtaget från början. Eller om jag hade slutat nu. Typ. Nej, men vi säger att simning fanns inte som idrott. Jag vet faktiskt inte vad jag hade gjort utan. Men typ någon annan idrott då? Jag hoppas verkligen att man har hållit på med en annan idrott om man inte hade hållit på med simning. Men om vi ställer om frågan, vi säger att så här, du kan inte tävla i simning längre på grund av att du har någon skada eller någonting. Så här, vad skulle du gjort då? Kanske friidrott. Men friidrott tycker jag är svinkul. Jag ville ju gärna börja med friidrott när jag var liten. Mm. Men det var väldigt svårt att komma in på. Lagsport funkar inte så bra för mig. Vadå? Nej, men jag bara hade aldrig tålamod riktigt för att vara i lag. Andra. Precis. Det var kul ändå. Eller liksom, man fattar ju att så här, individuella idrottare kanske har ett annat kynne än lagsportsidrottare. Men du märkte det tidigt liksom. Ja, precis. Vad tyckte du om salladen förresten? Vad var jättegod. Det smaka. Det är grönsaker i alla fall, säger jag. Den var riktigt god. Det här var ju bra. Jag är ju lite imponerad att vi bara äter och äter. Alltså. Det är helt sjukt om jag skulle ta slut, men jag börjar känna att så här, det är fan inte jättemycket kvar. Nej. Alltså. Men jag tyckte hamburgaren var för övrigt supergod. Mm. Halloumiburgare känns som särskilt coolt alltså. Man måste ju ta en tugga i alla fall. Det är inte alltid att Vilken vitamin well dricker du före och efter träning? Och vilken är din favorit vitamin well? Mm. Min favorit är antioxidant. Den har vi inte här på ordet. Nej. Men det här är min second favorite. Refresh. Yes. Mm, den tycker jag också är god. Mm. Har du med dig en vitamin? Jag vet ju att jag brukar skicka en hel del dryck till dig. Så jag vet ju att det går åt. Om det inte är så att du säljer på gatan. Mm. Men jag antar att du brukar sälja dem. Standard är att du tar med en på träning. Men jag brukar dricka de här på träningen ganska mycket. Eller de sportdryckerna. Men Refresh och antioxidant är de som är mest populära. Mm. Och sen till mat eller till mellanmål så brukar jag ju ta en sån här. Mm. Det såg jag när du kollade på Love is Blind. Ja, precis. När man är törstig liksom och sugen på någonting så... Vilken är favoriten någonting. Det är gott de också när... För det här är lite bubbligt också. Mm. Vilken är favoriten av dem? Det här är min favorit. Den är en riktigt snygg flaska också. Vilken är din favorit? Alltså jag tror typ att Refresh är min favorit också av originalen. Alltså sen tycker jag alla de här tre är goda, men kanske typ att jag gillar, det är nästan dag för dag alltså, men Selvia tycker jag är sjukt god. Den känns väldigt så här somrig, mango och annat.
Men till mat så tycker jag absolut de här är grymma liksom. Sen har vi fått in en fråga till det. Som, vad tycker du om Petter på Vitamin Well? Han är riktigt skön kille. Han gillar att äta mat som mig också. Så det är... Det är det enda kriteriet att man ska vara en skön kille i mat. Ja, så det är ju så. Som jag sa förut, om man blir min vän så är det bara... Jag är ju fördelen också att jag jobbar på Vitamin Well, så jag kan förse Sara med dryck. Ja. Bra grej. Precis. Och så ibland så kan jag köpa mat till henne. Mm. Så vi kom så här. Alltså, så, vi äter så mycket. Ja, jag vet. Det här börjar bli lite sjukt. Men du har ju tränat i morse. Precis, jag ska träna ikväll också. Och jag gick till jobbet. Så att... Hur långt är det då? Runt hörnet? Jag vet inte. Det är svårt att hålla koll på så här 100 meter och kilometer. Och så där. Men jag tog en promenad. Hur många minuter? Ja, men... En timme eller mindre? Ja, det är typ mindre än en timme. En 10 minuter? Ja, typ. Men vadå? Det är ju bättre än att ta taxi. Ja, jag skulle gå in till stan. Jag bor på Södermalm. Men jag blev så himla trött halvvägs. Så jag är tvungen att ta en sån här elsparkcykel resten av vägen. Det är kanske en nästa fråga, för det är så här, vad är ditt bästa lifehack? Det låter ju som ett lifehack. Att ta en sån elsparkcykel, eller hur då? Kanske inte så unikt, men ändå. Lifehack? Ja, har du något sånt? Alltså, typ som... Ja, men vad kan ett lifehack vara? Men du vet att så här, när man, om man rostar bröd, och så tänker man, gud vad gott ska det bli rostat bröd. Och så är det så varma så att smöret bara smälter. Det blir liksom jättebra. Älskar det smält. Men du vill inte ha det bara smält. Då blir det så att det rinner igenom. Typ. Jaha, så att du ställer dem mot varandra så och låter dem vila ett tag. Mm. Sen så när de är perfekt värme så bara... Och så går det på smält. Aldrig hört. Nej, men testa. Men jag ska testa det. Det var ju... Får du med? Ja, det är riktigt... Glyphack alltså. Ja, jag vet. Nej, det är lite någon. Sånt jag bidrar med. Jag kan nog inte bidra med någon lifehack alltså. Jag kommer inte börja. Kanske att jag, om man bor i Stockholm, skaffa en elcykel. Alltså det är så smidigt. Mm. Eller en vanlig cykel. Om man inte är elitidrottare tycker jag att man ska cykla en riktig cykel. Men vadå, så elitidrottare behöver inte göra det? Men vi tränar så mycket ändå. Så medan vanliga människor kanske behöver lite... Vanliga dödliga. Vanliga dödliga kanske behöver fast en vardagsmotion. Fast en elcykel till. Köp en vanlig cykel. Om man simmar typ så här, 4 mil i veckan, då får man ha elcykel alltså. Ja, jag tycker inte du får ha elcykel. Ibland ser jag ju folk kolla sur på mig typ så här, bara. Men då tänker jag, läser deras tankar och ser att de tänker, gud, måste hon köra kring på en elcykel, liksom latmasken. Men jag måste det. Många VM-medaljer är det nu då? Ja, exakt. Men fan, man är ju trött ju efter simmat massa. Hur många medaljer har du? Hur många medaljer? Ja. 3 OS-medaljer har jag. Ja. 15 VM-guld. Alltså jag vet inte hur många medaljer jag har, om jag ska vara ärlig. Alltså man har ju räknat gulden och sådär. Man kommer ihåg hur många medaljer man vann på senaste mästerskapet. Ibland är man ganska dålig på att sitta ner och bara räkna hur många medaljer det blir totalt. Mm. Det är jobbigt när det händer. Nej, det är jävligt jobbigt. Inte i huvudet av att räkna alla medaljer. Nej, men jag vet att jag har 15 VM-guld i alla fall. Och just nu har jag 6 stycken aktuella världsrekord. Är du nojig att folk ska plocka dem? Nej, det är jag faktiskt inte. Alltså man kan inte gå kring nojig över det. Jag vet att några av de världsrekord som jag har är riktigt, riktigt svåra att slå. Så då skulle det bli lite mer att jag blir förvånad om de skulle slå dem. Typ 50 meter fjärrsim är en sån gren som... Alltså det världsrekordet är ju så pass bra. Det är 24-43. Och den näst bästa personen har simmat på 25-07. Så det är väldigt långt ifrån. Men okej, så här, och så om någon skulle slå det. Mm. Alltså ibland så tycker jag det är så kul att se idrottare när någon kommer till. Det bara, nu slogs ditt världsrekord. Och bara, ja men det är så kul, jag tycker det är roligt för idrotten. Mm. Och jag är helt ärligt, hur reagerar du när någon slår ditt världsrekord? Typ om några år. Så så här, du... Det kommer ju hända, det är ju det som händer inom idrott. Men erkänn att du kommer lacka när du ser det. Du kommer ju inte bara säga, åh gud vad kul. Nej, det är klart att man inte blir det. Alltså jag tror att 50 fjärrsim och 100 fjärrsim är sådana grejer som kanske står mig lite närmare. Men däremot så jag tror inte jag kommer liksom lacka om någon slår mina världsrekord på 50-100 fritt. Utan jag fattar ju att det kommer hända. Det är man ju förberedd på att det kan hända imorgon eller nu, just nu liksom, när vi sitter här. Det är, för de rekorden är inte så himla överlägsna om man säger jämfört med. Men medan 50 fjärr eller 100 meter fjärrsim är sådana grejer som ligger så... Fast långt före alla andra, så det skulle
det skulle liksom komma från ingenstans. Men man fattar ju att det kommer hända någon gång att... Fast kanske inte på 54-sidan däremot. Det kommer nog ta ganska många år innan någon... Ja, det är väl inte helt orimligt att tro att du kommer leva ditt liv med dem. Alltså just 54-rekordet. Ja, det tror jag. Men de andra kommer nog inte göra det. Det kommer nog slås ganska snabbt. Men inte av mig kanske. Och så säkert någon annan. Ändå ganska fett att liksom tacka för sig med ett världsrekord fortfarande intakt. Det är ändå tungt. Det är riktigt tungt. Det ska du ha som mål. Ja, fast jag vet inte hur du ska göra för att påverka det. Paja för andra. Det kanske inte är så. Nej. Det kanske inte är så bra. Men vi får hoppas att 54-rekordet håller. Ja, men jag hoppas det. Sen har jag fått en fråga som är så här. Den här är lite speciell. Kan du berätta något om dig själv som inte står i media eller tidningar? Men jag tror jag har nämnt det lite grann tidigare, men jag är lite rädd att simma i havet. Jag var nära och, men jag trodde jag skulle drunkna en gång när jag simmade i havet. Uh-huh. Jag var och simmade i vågorna och så fastnade jag i en ström under vattnet. Och jag tänkte, nu drunknar Sara Sjöström. Du såg det som en tidningsrubrik. Ja, jag såg det som en tidningsrubrik. Jag bara, aah! Fick det ta mig upp ytan igen och tänkte, hur ska det gå? Men vadå, vad efter det här? Jag var jätterädd. Det här var faktiskt, jag var många år sedan. Säkert 8 år sedan. Mm-hmm. Det såg säkert inte lika dramatiskt ut från stranden. Och så såg det som det kändes för mig. Tror du jag hade dött i den situationen? Nej, nej. Jag hade... Men alltså jag är ingen bra på simma alls. Kan inte kråla. Kan bröstsim och hundsim. Kanske hade fått en rejäl jäkla kallsup. Ja. Och kanske överlevt. Ja. Hur känns det att så många ser upp till dig? Men det är jättekul. Alltså... om folk ser upp till mig, det är ju kul. Jag vet inte, vad ska man säga? Jag har aldrig fått en fråga. Nej, det är svårt att svara på. Men hur märker man det då, liksom, när du är ute? Och liksom, jag märker väl framförallt när man är på sin tävling och det kommer fram mycket barn och så. Men sen märker man ju på sociala medier också. Det är ju, man är ju så nära sina fans där på något sätt. Fast man inte träffar dem så är man ju, så det märker man ju där. Och det är ju jättekul att det är många som... ser upp till, och det är inte bara i Sverige utan det är ju runt hela världen. Alltså det är från Italien och Mexiko och USA och det är från Japan. Alltså det är barn överallt i hela världen som hör av sig. Och men kan det kännas som ett så här, liksom, som nästan en last också att man känner såhär, gud jag pallar inte vara en förebild just idag? Eller liksom nej, alltså jag tänker inte på det. Jag är bara mig själv. Det är allt jag kan göra. De har mig som förebild så är det jättekul. Om de inte har det så finns det någon annan de kan ha som förebild, tänker jag. Du har ingen som skriver dina captions på Instagram och sånt där? Nej, jag skriver själv. Och om, det är något, om jag kommenterar någon annans kommentar direktmeddelande är alltid jag själv. Så det är inte liksom från en dator eller från så. Utan jag... Det hade varit sjukt om hade... Ja, exakt. Det är framtiden när man har så här, vad heter det? En kopia. En dubbel så här dator... Ja, en klon. En klon, precis. Mm. Inte så från mina världsbord dock. Nej, det är som klubb vore tråkigt. Men okej, när du inte tränar och är hemma så vet du att du kollar på serier och sådär. Mm. Om du ska ge ett superserietips, vilket skulle det vara då? Just nu är det ju Medical Police. Det är en av mina favoriter. Och sen en serie som jag har sett 2-3 gånger om, det är Gossip Girl. Tonårsdraman, fast på lite högre nivå, ska jag säga. Fast på Manhattan i New York. Okay. Medical Police är väl... Vadå, Love is Blind då? Love is Blind är ju helt fantastiskt. Man blir ju inte klok när man kollar på det. Nej, det är faktiskt sett. Det är riktigt sjukt. Det är faktiskt ett bra tips. Ja, då sitter de och dejtar olika personer med en vägg. Och så får de bestämma om de vill gifta sig med personen eller inte. Mm. Alltså de friar till varandra utan att ha sett varandra. Ja, precis. Genom bara... Genom att bara prata med varandra. Ja. Och så, liksom, säger de jag älskar dig efter typ en timme. Sjukt program. Kolla på det, det är riktigt speciellt. Sushi har vi inte ens rört. Nej, alltså jag är så mätt nu. Nej, jag har sprängs. Tur att vi har två unga kameramän här som kan rycka in och hjälpa till. Jag älskar ju, så maten, baguetten var ju fantastisk. Pommesen, alltså pommes suckar ju alltid det jag älskar pommes. Jag tyckte nog hamburgaren kanske var godast. Mm. Halloumiburgaren. Mm. Den var jättegod tycker jag. Men även den här vietnamesiska baguetten var nice alltså. Mm. Tack för maten. Tack för att ni har kollat på det här avsnittet med mig och Petter. Mukbang. Jag glömde bort vad det hette. Ja. Men det var supertrevligt och det var supergott. Väldigt, väldigt mycket mat. Jag tror aldrig jag ätit så mycket mat. Jo, det har jag säkert gjort. Men
Men det var väldigt mycket för en lunch. Man får ju tänka att klockan är typ 12. Så men det kanske är det som vi behöver. Jag tyckte det var jättekul. Det var kul att du ville komma hit. Så jag får tacka så mycket. Tack för att jag fick komma. Det och så hoppas vi att du behåller ditt världsrekord. Ja, det hoppas jag också. Ända in i döden. Hur var det? Alltså det var så gott. Mm. Jag är glad att det finns sushi kvar. Ja, verkligen. Körde iväg Sara. Och vi angriper sushin. Vegosushi. Ja. Du brukar inte gilla vegosushi. Men den här, den var tumme upp. Mm. Så. Ja. Hej då.